Ja, så fint, så. Jo, så fint, så. Jo, så fint. Jo, så fint, så. Så fint. Så fint, så. Jag klappar den så här. Trivs den här? Ja. Ja, den är inte stor. Nej. Ja, kvittrar du? Ja, kvittrar du? Ja. Ja. Den här var så flyga. Ja. Tror du mamma tycker om detta? Ja, men hon är inte så rädd. Nej, den är vill. Hon är... Ja, får vi se vad jag gör. Ja. Ja, men skatte. Ja. Tack för lånet.